Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Manfred Hallan som heter jag. Och jag får inte så mycket hatkommentarer på YouTube. Alltså jag får nästan ingenting. Men det händer ibland att det slinker ner någon liten hatkommentar där och där. Och jag har de senaste dagarna lekt lite detektiv. Jag har varit och letat i gamla videos och lite nyare videos och försökt hitta hatkommentarer. Så jag har hittat lite hatkommentarer och jag tänker att idag så ska vi läsa dem och skratta åt dem och tycka att folk är dumma i huvudet som skriver hatkommentarer. Det kör vi! Du är sämst på sketcher. Du kollar alltid in i kameran. Okej. Jag ska sluta kolla in i kameran. Jag ska aldrig mer kolla in i kameran när jag gör videos. Nej, då är man dålig på sketch. Nu kollade jag in i kameran. Varför är homosexuella pojkar så populära bland småflickorna? Först One Direction, sen Justin Bieber och nu denna pojke. Alltså för det första, jag tror inte att Justin Bieber är homosexuell. Jag tror inte att någon i One Direction är. Jag vet i och för sig inte, så jag ska inte säga någonting. Och sen gillar jag att du skriver så här när du skriver pojke på mig. För att jag är pojke, okej? Okay? Vilken jävla bög. Ha. Det var ju kul, det var ju skitkul. Jätteroligt. Holy fucking shit, vad gay du är. Du vet, bög är äckligt, vad har du för hjärna? Är du bög? Jag kan nästan tro att det här är kommentarerna på en komma ut video. Men nej. Det är en girlfriend tag. Manfred, en tjej på min skola sa att jag var full. Ja, alltså du kanske borde överväga att sluta sitta och shotta vodka på lektionerna. Bitch. Alltså där fick jag. Fan vad onad jag blev. Nej. Men är du här igen, bögjävel? Vad fan? Du ploppar upp i relaterade videos där jag kollar på helt andra saker. Snälla, lägg ner kanalen. Har du ens fått ditt första pubiskrull? Vad har det med saken att göra? Jag får fan cancer. Ja, alltså det var jättedåligt att höra att du fick en sjukdom av mig. Men alltså jag bryr mig inte om dig alls. Och om du är sjuk så kan du be mamsen att ringa skolsyster så kanske ni kan lösa det där istället. Denna videon är ännu mer gay än på Beas kanal, så den gav mig ännu mer AIDS och ebola. Tack! Det här var alltså en girlfriend tag på min kanal och en boyfriend tag på Beas kanal. Och den var gay. Woohoo! Fan vad du är ful. Så jävligt ful. Men åh, vad gulligt av dig. Tack så jättemycket. Tack, jag är glad att jag har dig också. Puss. Jag gillar att vara hos min farfar. Han har en bondgård. Jaha. Kul. Hälsa farfar från mig. Tönt. Hur vågar du kalla mig tönt? Nej, det finns en gräns. Och där gick gränsen. Du kallar mig tönt. Det är verkligen inte okej. Nej. Hej, ska vi sexa imorgon? Kom till vägen 21a. Sexa. Du är så jävla dum i huvudet, idiot Manfred. Tror du att du är kul eller? Du är bara en stor fitt. Ja, det kan man säga att jag är. Jag är ju absolut, jag är ju inte en liten i alla fall. Tack. Den här videon gav mig ögoncancer. Ögoncancer. Orsak. Det är oklart vad som orsakar ögon mellan någon. Nej, det är inte oklart. Vi vet det nu. Det är nämligen mina YouTube-videos som orsakar det här. Drick en bajsspray. Va? Hur kan en petpop lyckas med nästan 40 000 prenumeranter? Hans kanal suger ju dessutom kuk. Måste vara några avdankade 10-åringar som prenumererar. Och den här personen prenumererar fortfarande på mig. Alltså seriöst, personen gör det. Manfred Erlandsson, nu får du vara lite seriös. Okej, förlåt mamma. Idag ska jag prata om hur dåligt jag mår. Woohoo! Här skrev någon bög och jag svarade trög. Och då fick personen lite panik och bara sorry, du är king. Du är så äcklig man, då äcklig. Jag är väl inte äcklig, varför skulle jag vara äcklig? Jag tycker inte att jag är så äcklig faktiskt. Jag tycker jag är ganska fräsch. Tycker jag. Kanske inte så bra att ha det här i ansiktet kommer jag på. Jag är så äcklig. Han har rätt. Jag har inga fler hatkommentarer som jag har fått. Fy fan vad äcklig jag är. Så tack för att ni har tittat på den här videon. Om ni tyckte den var kul får ni trycka på tummen upp. Jag vet faktiskt inte exakt vad jag har i ansiktet just nu, men jag tror inte att det ska vara i ansiktet i alla fall. Jag ville bara bevisa hur äcklig jag var och tydligen så stämde det också. Så ses vi igen nästa gång jag lägger upp någonting. Puss och kram.